av det E45 flödar minnen från en period, och där viskar nostalgiska stämman in mitt promsjön där Väsby kiosk låg. Dit kom pojkar och köpte Loranga, som var kyld på ett helt eget sätt. Det var känt hos en var drickan låg i förvar i en lucka under golvets parkett. Dit kom bönder och knuttar och spettor och annan ungdom som ville ha skoj. Dit kom Frykåsens bor och modettor, åt Cloetta och tuggade toj. Sortimentet var något begränsat, strax bredvid fanns affär Lindedal. Men där fanns läskeblask, bubbelgummi och snask, och den blev som en samlingslokal. Och när kiosken höll öppet på kvällen kom mobbenister med strimmad maskin, som med prylkräm i håret bland fjällen läste veckans rekordmagasin. Någon som ville vara med i tiden kom i skinnpaj och myggjagarskor. Andra kom dit på hoj i en cykelkonvoj, klädd i blå klär och luktade kor. Och dit kom ju innan Margareta, ägars dotter, och tittade in. Hon var dockstöd som få, ska ni veta, och fick pojkarna att gå i spin. Mitt emot spela gubbarna poker, kalla till sig små busiga frön, och som vildning sprang ut, som öl sände ut, med en femöres kola som lön. Där fanns Bodil och där fanns Anita, och du kana på korkmattor ner. Där fanns kunder som handla på krita, och någon patron med belevat maner. Och jag önskar att jag fått förmågan att få vända tillbaka igen, och historiens stråk till en svunnen epok bakom minnenas grå färs igen. Gamla vänner då mot mig ska stråla, fira gammaldags jular och påsk, och få köpa en femöres kola bakom luckan i väg.